En man som hette Josef och var av Davids släkt, och jungfruns namn var Maria. Ängeln kom in och sade till henne: gläd dig, du benådade. Herren är med dig. Men hon blev förskräckt vid hans ord och undrade vad denna hälsning kunde betyda. Om du visste att evangeliet är det eviga livets ord, så skulle du agera annorlunda. Och kan evangeliet ge mig tillbaka min son, så att jag inte mister honom? Det och mycket mer. Han skall bli stor och kallas den högstes son, och Herren Gud skall ge honom hans fader Davids tron. Han skall vara konung över Jakobs hus för evigt, och hans rike skall aldrig få något slut. Lyssna inte på honom bara för att du måste. Gör det för att lära dig av det han säger, så att du i dig själv upplever det Jesus Kristus vill säga dig. Jag garanterar dig att om du lyssnar på honom så kommer du att känna fri. För att vara en skyddsängel är du ganska naiv. Herrens ord kommer inte tillbaka utan att bära frukt, ska du se. Så lyder Herrens evangelium. Jag har aldrig varit bra på att be. Men hon vet, och hon lyssnar på dig. Säg till henne vad du önskar. Var inte rädd, hon är din moder. Hon är här. Hjälp honom, kära moder Maria. Du är mor. Du förstår. Jag bönfaller dig. Öppna dina händer. Äntligen. Vem är du? Vad är det här? Det är din bön och din offergåva. Jag förstår inte. Detta är offertåret. Nu bär vi fram din bön och din offergåva. Du frambär dina glädjeämnen, ditt arbete, dina böner, hela ditt liv. Din offergåva förenas med Kristi offer som är närvarande på altaret. Och med alla änglar och helgon sjunger vi tillsammans till Guds ära och prisar hans namn.